Om du är på jakt efter en säker 4G-router som är lätt att administrera och som erbjuder en rad olika funktioner, då är EN4000 någonting för dig. Häng med, ska jag berätta mer. EN4000, en säker och robust router som kan anpassas efter snart sagt varje behov och sannolikt kan den även anpassas efter dina behov. Routern har expansionsportar och de här expansionsportarna de kan till exempel hantera seriella anslutningar, gigabit ethernet och även fiberanslutningar. Routern kan utrustas med upp till 3 stycken 4G-moduler som kan kommunicera parallellt med olika operatörer. Routern är både snabb och säker och den har inbyggd brandvägg och dessutom protokollkonvertering som gör att den kan konvertera olika protokoll i realtid. Routern den har ju då flera olika anslutningar. Dels så finns det en WAN-port och dels så finns det då en eller upp till 3 stycken 4G-operatörer beroende på hur du väljer att utrusta din router. Och routern kan använda alla de här uppkopplingarna för att lastbalansera trafiken, vilket gör det möjligt att få en högre genomströmningshastighet med den här routern. Routern har en WAN-port med övervakning som gör att den här kan vara ansluten till en fast internetuppkoppling, men om den fasta anslutningen bryts då växlar den över till mobilnätet. Och i routern så finns det också en quality of service-funktion som gör att man kan då prioritera speciella segment av nätverket. Så att om den fasta internetuppkopplingen till exempel slås ut och routern går över till en 4G-uppkoppling, då kan man välja vilka delar av nätverket och vilka funktioner som ska prioriteras. Routern bygger på ett härdat Linux-operativsystem och man konfigurerar den via ett grafiskt användargränssnitt, antingen via en webbläsare, men det finns också en molntjänst till routern. Och till skillnad från många andra routertillverkare så är molntjänsten kostnadsfri. Och via molntjänsten kan man konfigurera routern, man kan uppdatera firmware, man kan övervaka funktioner och göra en analys av hur uppkopplingen mår för de olika routrarna man har ute i drift. Routern är inrymd i en robust metallkapsling och om vi tittar på framsidan så ser vi att den ena 4G-antennen sitter längst ut. Här bredvid har vi expansionsportar och under det lysdioder som indikerar vilken signalstyrka det är. Routern har också en USB-port. Och om man utrustar routern med flera 4G-moduler då kommer det att sitta ytterligare en antenn på framsidan. Och väljer man även till Wi-Fi så finns det plats för Wi-Fi-antenn på framsidan. På routerns baksida så sitter diversitetsantennen till 4G. Och bredvid den så sitter då en 4-portars nätverksswitch och sen så sitter det en WAN-port. Där bredvid sitter en strömmatningskontakt och de routrar som vi levererar på den svenska marknaden har normalt dubbel spänningsmatningsingång, vilket gör att om en spänningsmatning slås ut så växlar den automatiskt över till den sekundära spänningsmatningskällan. Routern håller en hög säkerhet och om inte VPN-uppkoppling eller AES-256-bitars kryptering räcker för dig så kan du dessutom installera ett hårdvarukrypto direkt i routern. Routern har som många andra industrirautrar en watchdog-funktion och en möjlighet att hålla uppkopplingen igång. Men till skillnad från många andra produkter så kan man konfigurera både watchdog och hur routern ska hålla uppkopplingen igång i den här routern. Och det gör man via det enkla webbinterfacet. Den här routern den kan hantera en rad olika industriprotokoll och konvertera dem i realtid. För en fullständig förteckning över vilka protokoll som den här routern kan hantera så titta på vår hemsida för en aktuell lista. Routern den har då 3 stycken expansionsmoduler. En av dem sitter direkt inne i routern på kortet och den kan användas för Wi-Fi, för Bluetooth eller för ytterligare en LTE-modul. Och sen så finns det då 2 stycken expansionsportar på framsidan. Och här kan man installera en rad olika funktioner. Man kan till exempel ha seriella portar. Man kan installera ytterligare nätverksportar. Det finns plats för fiberanslutning. Det finns också analoga eller digitala I/O. Och dessutom så kan den här routern hantera äldre telefonmodem. Och det här gör att om man har till exempel ett passagesystem så kan man då ansluta passagesystemets telefoningång till routern och samtidigt så får man då möjlighet till IP-trafik. Och det här gör att routern både kan fungera som en analog linje och som fast internetuppkoppling. En av routers riktiga styrkor det är det kostnadsfria övervaknings- och konfigurationsprogrammet EnCloud. Och det här programmet gör det möjligt att för både liten som stor användare kunna gå in i routern och
utföra enkla typer av uppdateringar. Det kan handla om allt från att byta APN på SIM-kortet till att byta IP-adresser eller helt enkelt bara för enkel felsökning av routern. EN4000 den erbjuder en stabil uppkoppling i de allra flesta situationer och tack vare de rika expansionsmöjligheterna så kan man anpassa router till snart sagt varje behov. Mer information om routern hittar du på vår hemsida www.enduo.com och du får jättegärna höra av dig till oss med dina frågor på 08 659 4300. Tack och hej!